Sparvöga låg 10 veckor på Svensktoppen 1989. Sången specialskrevs av Marie Fredriksson till filmatiseringen av Ann-Charlotte Alverfors romantrilogi. Marie Fredrikssons solokarriär har kommit lite i skymundan av Roxettes monumentala framgångar. Men hon har faktiskt haft 15 låtar på Svensktoppen i eget namn. Jag skulle ju gärna vilja höra hur det där ledmotivet låter. Kan du ta det a cappella? Oj, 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 oj. Du lilla sparvöga, flyg över ängarna.